Se vad vi har till den nu. Trilla runt. Trilla runt. Vi har spadjen från Sverige. Fyra damer som gör det stort runt omkring nu. De har ett valisiskt namn, kallar sig Yaki-Da. Det betyder skål och det är bara för dig. Kom igen. Yaki-Da. Det er pent på noe, man. Ja, jeg skal gjøre det. Takk, Mini-Jacobsen.